Okay, Kapitel 1 handlar om tal. Här är målet vad du bör lära dig när du är klart med det här kapitlet. Det står här. När du har arbetat med det här kapitlet ska du kunna sortera tal i olika talmängder. Oh, vad är det för någonting? Faktorisera tal, räkna med negativa tal, räkna med potenser, förstå vad som menas med kvadratrot och kunna beräkna kvadratroten av ett tal. Använda dig av Pythagoras sats. Och det är mycket där. Ska vi kolla. Det här är ordet som du måste kunna. Talmängder. Vad är det? Naturliga tal, hela tal, rationella tal, irrationella tal, reella tal, primtal, sammansatta tal, sammansatt tal. Primfaktorer, faktorträd, negativa tal, kvadrattal, kvadratrot, Pythagoras sats, katet, hypotenusa. Alla dessa är, om man går fortsätt med den. Jag ska bara gå till ner här. Första då. Alla de ord som ni skulle kunna är i fett stil. Alltså markerad på något sätt så att ni tänker på det. Och jag går igenom på dem sen. Senare, inte nu i den här. Det är bara introduktion så att ni vet att de är ord som ni måste kunna. Och det är många ord som ni måste kunna. Hypotenusa till exempel. Pythagoras sats, vad är det till exempel? Och lycka till för kapitel 1.